Valtemperaturen är hög och nu är Silvio Berlusconi på banan igen. 81 år gammal, finansman, mediamogul, politiker, före detta premiärminister. Men eftersom han är dömd för skattebrott får han inte ställa upp personligen i valet, men hans parti Forza Italia gör det i allians med två andra partier som avskyr invandringen. Och tillsammans kan de tre få flest röster. Tillsammans alltså. Men det finns ett som är enskilt störst. Ett som inte vill kalla sig parti utan rörelse, femstjärnerörelsen. Den beskrivs som ett populistiskt missnöjesparti och vill styra med direktdemokrati, medlemsomröstningar på nätet. Som när dess nuvarande ledare Luigi Di Maio, bara 31 år gammal, valdes i september förra året med 82% av medlemmarnas nätröster. Här är han i en förort till Neapel där arbetslösheten är ett ok. Per rilanciare il lavoro dobbiamo fare gli investimenti prima di tutto. Dobbiamo per esempio darci l'obiettivo di 1 milione di auto elettriche entro il 2020, così da rilanciare gli stabilimenti del sud. E allo stesso tempo istituire un reddito di cittadinanza che permette a chi non ha lavoro di avere un'opportunità di formarsi. Medan Silvio Berlusconi alltså leder en allians, femstjärnerörelsen principiell motståndare till koalitioner. Men det är inte socialdemokraterna i det demokratiska partiet, enskilt näst störst i opinionsmätningarna. Och hur scenen ser ut efter valet vet förstås ingen idag. Kommer det överhuvudtaget att gå att bilda regering? Blir det rent av politiskt kaos i EUs tredje största ekonomi? Till osäkerheten bidrar ett nytt valsystem. Och snart nog vet vi. Många partier att hålla reda på. Lotte Kronestrand är på plats i Rom och det här är sista kampanjdagen idag. Hur är stämningen i Italien? Ja, det är sista möjligheten för dem att påverka väljarna. Och man kan säga att de alla återvänder till hemmaplan. Silvio Berlusconi till tv naturligtvis och han twittrar nästan mer än Donald Trump själv. Den Lega Nord, eller Lega som det heter nu, återvänder till Norditalien medan de övriga satsar på kampen om väljarna i Syditalien, för det är där de flesta osäkra väljare finns. Så där är vänstern och den populistiska femstjärnerörelsen. Och eftersom du nämner osäkra väljare så säger ju prognosen att det hittills är det omkring 30% som inte vet vad de ska rösta på eller ens om de ska rösta. Det gör ju att valet är väldigt svårt att förutsäga, va? Ja, det är väldigt svårt att förutsäga och eftersom man då inte får göra några opinionsundersökningar de sista två veckorna så gäller ju de som gjordes då och det visade ju på ett väldigt osäkert resultat, det vill säga att inget enskilt parti och ingen allians kan få egen majoritet så som det ser ut om de här 30% stannar hemma, det vill säga. Och den som då är största parti, det är den här femstjärnerörelsen, antietablissemangspartiet som inte säger att de vill samarbeta med några andra. Alltså är den allians som ser ut att ha störst möjligheter, det är då Silvio Berlusconi, center-höger-allians. Ja, vad har han för trovärdighet kvar nu i sin comeback efter olika korruptionsskandaler och annat? Ja, man kan säga att han kommer tillbaka, men han kommer ju tillbaka skadad och hans opinionssiffror är ju ungefär hälften av vad de var när han var som starkast. Men han ses som en enande kraft på högersidan och att han har då fått ihop de här tre ganska olika partierna faktiskt, olika i synen på Europa till exempel, där ju Silvio Berlusconi är Europavän och de övriga två väldigt EU-kritiska. Och när man pratar med folk så märker man att väldigt många tycker att han har gjort sitt, han är över 80, medan man träffar också lojala väljare som tycker att han är viktig för Italien och att han har så att säga rätt att komma tillbaka och att det är bra. Val på söndag, Lotte Kronestrand uppdaterar oss hela tiden.